Ett Sverige för svenskar. Jag har en dröm om Sverige, där hela Sverige lever. Om en blomstrande landsbygd och öppna landskap. Jag har en dröm om Sverige, ett tryggt, enat, ett oberoende Sverige. Jag har en dröm om Sverige, om det blågula och därmed gröna Sverige. Jag har en dröm om Sverige där alla svenskar, oavsett ekonomiska förutsättningar, har samma rättigheter och skyldigheter. Jag har en dröm om Sverige, om det ljusa Sverige. Jag har en dröm om Sverige där hela befolkningen får den vård vi behöver och förtjänar. Jag har en dröm om Sverige, om en riktigt svensk midsommar. Det mest underbara på jorden, där vi alla unga och gamla dansar på en solig äng nere vid den glittrande sjön. Jag har en dröm om Sverige utan arbetslöshet. Jag har en dröm om Sverige i fred. Jag har en dröm om Sverige, om snöstormar i mörka vinternätter. Det som skapat vår motståndskraftiga folksjäl. Jag har en dröm om Sverige med låg kriminalitet, där vi är trygga och litar på varann. Jag har en dröm om Sverige där skidlandslaget just tagit stafettguld i de olympiska spelen. Där flaggan går i topp till du gamla. Du fria. Jag har en dröm om Sverige, ett Sverige med valfrihet. Jag har en dröm om Sverige, om lekande barn långt, långt från betonggetton och evig svart asfalt. Jag har en dröm om Sverige utan inre motsättningar, om Sverige där vi älskar varann. Jag har en dröm om Sverige, ett demokratiskt Sverige. Jag har en dröm om Sverige, ett Sverige utan våldtäktsmän, narkotika och prostitution. Jag har en dröm om Sverige där seglen fylls med vind. Om Sverige, om svenskarna, ett träd med djupa, djupa rötter, omöjligt att rycka upp eller att rubba. Jag har en dröm om Sverige med dans bort i vägen i lördagnatten. Jag har en dröm om Sverige med starka familjer, många barn. Jag har en dröm om Sverige, om gemenskap framför en sprakande brasan i stugan på skärgårdsön efter fisketuren. En mörk, regnig, kall höstnatt. Jag har en dröm om Sverige, vårt kära Sverige. Jag har en dröm om Sverige där den ständiga parollen klingar: håll Sverige rent. Jag har en dröm om Sverige där alla har ett hem. Jag har en dröm om Sverige som det en gång var. Jag har en dröm, det är min farliga dröm, min farliga minne, min farliga vilja. Jag har en fråga, min farliga fråga: Hur kunde ni förstöra vårt gemensamma allt, Sverige? Ett samvete är svart som Afrikas natt. Ett ansvar tungt som inget annat. Jag har ändå en dröm, mer än en dröm, att framtiden tillhör oss riktiga, det ärliga svenska folket. Det mörka, tjocka molntäcket ersätts av vita molntussar på den ljusblå svenska himlen.